Hej och välkomna till dagens samtal Tänja på språk, litteratur och skapande i en omtumlande tid. Jag heter Therese Källner och idag är intendent på Accelerator. Jag sitter just nu på Accelerator i konsthallen i Johanna Gustafsson Fürsts utställning Ympa orden piska min tunga. Det här samtalet som vi ska ha idag utgår från ämnen som berörs i den här utställningen och det har vuxit fram ur olika samtal som har skett i utställningsprocessen, bland annat med de samtalsgäster som vi har här idag. Frida Bäckman, Ida Börjel och Sara Abdullahi. Jätteroligt att ha er med. Den här utställningen har alltså inte öppnat. Det är andra delen av Johanna Gustafsson Fürsts utställning och därav så livestreamas det här samtalet. Jag kommer alldeles strax att introducera samtalet och våra samtalsdeltagare. Men jag vill först säga att för er som lyssnar via webben så kan ni gärna få ställa frågor i kommentarsfältet på Facebook under själva videon. Så ska jag kolla av det i slutet och så kan vi försöka svara på det. Vi har alltså med oss Sara Abdullahi. Du är litteraturkritiker, essayist och driver litteraturpoddarna Hysteria och Godmorgon Midnatt. Och du bjöds ju in av Johanna för drygt 1,5 år sedan för att vara redaktör för boken Stridsskrift, som är en bok som är en del av den här utställningen och i vilken 5 författare och poeter berör utställningens ämne ur deras perspektiv, kan man säga. Så vi har haft ett samarbete kring den. Ida Börjel, du är poet och översättare och är just nu aktuell med diktsamlingsvolymen Böcker på Nystedts litteratur. Din senaste diktsamling Man nominerades till Augustpriset 2014 och din poesi har ju översatts till många språk, 24 tror jag att det är. Du medverkar ju i Stridsskrift med din text Dripsa Dicadejor som du också kommer läsa ur senare i samtalet, och vi kommer beröra den texten på flera sätt i samtalet. Välkommen. Och Frida Bäckman, du är professor i litteraturvetenskap här på Stockholms universitet. Och just nu så forskar du om paranoia i amerikansk litteratur i projektet Paranoia and Post-Truth Politics, Negotiating Selves and Systems in US Literature after 1950. Ni får snart alla strax berätta mer om ert arbete och sätta era egna ord på det. Men först så tänkte jag prata lite om vad vi ska diskutera tillsammans. Så vi kommer alltså tala om hur litteratur påverkas av eller påverkar tillstånd som är turbulenta, både för den enskilde författaren eller poeten, men också i omvärlden. Tillsammans så skulle vi kunna fundera på hur litteratur påverkas av att ett dominerande språkbruk förändras, som till exempel idag i en väldigt omvälvande tid, hur ett språkbruk förändras och hur det påverkar litteratur. Samtalet har ju titeln Tänja på språk och i den här utställningen så har Johanna väldigt starkt intresserat sig eller varit upptagen av språkets förskjutningar på olika sätt. Så hur språket utvecklas eller språkets tänjbarhet. I det här rummet som jag sitter i just nu så finns det 21 skulpturer i böjträ. Och i de skulpturerna så de har sammanfogats enligt olika så kallade ympningsmetoder som man vanligtvis använder till fruktträd eller till växter för att berika växter. Och
det här har Johanna använt som en slags metafor för hur språk utvecklas och hur flera språk kan växa in i varandra och berika varandra. Och språk är ju någonting som hela tiden är en slags i konstant utveckling och i konstant omförhandling mellan oss, och det kommer ständigt nya ord som är anpassade till skeenden i vår omvärld. Men det kommer också ord förflyttas hela tiden över geografiska gränser, över landsgränser, men också mellan olika diskurser och mellan olika fält i samhället. Och en fråga som vi skulle kunna ta upp är till exempel vad som händer just med vår verklighetsuppfattning eller med våra relationer när ord förskjuts mellan olika samhällsfält. Till exempel när ett språk som finns på en arbetsplats eller inom näringslivet eller inom reklam, där det plötsligt används till större grad i det privata eller i media till exempel. Johanna brukar själv ta upp ett exempel från en skulptur som hon gjorde när hon var väldigt intresserad av just det här, och det var för några år sedan och den ingår inte i den här utställningen, men det är en skulptur som heter Win-Win, och i den så använder hon just det begreppet win-win som hon har tagit från liksom affärsvärlden som ett begrepp som liksom, säger, eller ett uttryck för att liksom göra en bra affär där båda parter är överens. Och vad händer när det uttrycket flyttas till det privata, och man kanske när det handlar om förhandlingar i hemmet, som att du städar, jag lagar mat, win-win, vad händer då med våra relationer? Johanna har också sagt att hon har en slags misstänksamhet eller att hon ibland misstror orden. Men samtidigt är det ett väldigt viktigt material som har samma bäring som andra material i hennes verk. Och jag tänkte att vi lite senare kan prata just om poetens och författarens förhållande till orden. Men först av allt så tänkte jag be er var och en, särskilt med tanke på det här rådande världsläget, att om ni skulle kunna säga någonting om just hur orostillstånd och hur en ostabil omvärld påverkar eller närvarar i eller inspirerar ert arbete, och kort prata om vad ni arbetar med. Kanske Ida, om du ville börja. Tack, då börjar jag med att säga att jag skulle kunna säga att ja, det är väl ungefär som vanligt. Hur menar du då? Men med det menar jag någonting ganska specifikt. Alltså upplevelsen av och det faktiska att arbeta under osäkra villkor. Att arbeta med en ovisshet som både är ekonomisk, materiell, men som också har med arbetet i sig att göra och huruvida det håller eller inte. Sen kanske det har skruvats upp en aning just när det gäller mig och mina kollegor. Liksom en ovisshet kring hur kommer liksom arbetet vara möjligt framöver. Mm. Det är en sida, sen det är så skiktat det här liksom. En annan del av mig vill bara liksom sätta allt på paus och hålla andan och ställa frågan, men vad är det som händer? Och i tillägg där så är det förstås de mest akuta frågorna som upptar en och som inför vilka man kan känna en stor hjälplöshet. Liksom. Vilka är liksom de verkliga offren och kostnaderna för den här katastrofen som det också redan är liksom, på många håll i världen. Mm. Vad är liksom, covid-19 i lägren i Libanon och vad är det i Gaza och i flyktingläger? Jag läste i en recension av din diktsamling Ma att den beskrevs som ett säreget sorgarbete över världen och hur poesi kan inventera förlust snarare än att överbygga den. Håller du med om den
Alltså, kände du så när du skrev det? Är det liksom, inventerar du förluster i världen när du skriver? Vad jag gjorde i MAS, som nog är en hållning som jag ofta återkommer till, det är ju att inte avsluta boken med ett tydligt svar. Det vill säga att i ett sorgarbete inte föra texten dit här, att man också erbjuder en tröst eller en upphöjning av sorgen eller ett sätt att visa hur man går vidare. Just Ma är ju en skildring av en rasande, aggressiv sorg hos en mor som pekar på en värld som bara är i ett fullständigt liksom, moraliskt sammanfall liksom, och vägrar komma med tröst och lindring. Liksom. Det är det tillståndet som den vill skildra, den boken. Men Dripsa Dikadejot som jag har skrivit till det här projektet är ju av en liten annan tonart. Ja. Tack. Sara, om du ville säga någonting hur just orostillstånd eller en ostabil omvärld liksom påverkar eller inspirerar ditt arbete? Alltså jag känner mig dagligen sjuk, men jag tänker att jag vet att det är allvarligt liksom, såklart. På grund av det som Ida sa, alltså jag menar människor på flykt, hur påverkas de av den här nya pesten som härjar liksom? Var ska de ta vägen? Men också så här, jag har tänkt mycket på alla hemlösa. Du vet när man säger så här, isolera era hem, men visst vi kan göra det liksom. Men var tar alla hemlösa vägen? Så den världsoron finns ju hos mig. Sen finns det här individuella. Att jag tycker att världen är så tyst på något sätt nu. Fast den är ju inte det, men eftersom att man isolerat sig, eller jag har gjort det på något sätt, så finns det en tystnad. Ja, alltså det är så tyst, det är en tyst vår liksom. Och jag kan tycka att bejaka tystnader är ganska skönt. Men nu känner jag så här, jag börjar bli galen liksom. Mer än vanligt. Det är lite som i Samuel Becketts I väntan på Godot liksom. Man går och väntar på någonting. Ett bot kanske som aldrig kommer komma, den här ovissheten. Men då tänker jag lite större då på människor på flykt, att det alltid är så för dem. Oavsett den nya pesten eller inte liksom. Så jag ska säga så här, jag vet inte hur jag påverkas, för jag är så fragmentiserad i hjärnan. Men om du vill säga någonting om alltså, hur det tidigare har närvarat i ditt arbete, eller hur har du någon gång inspirerats av just liksom olika orostillstånd eller sådär? Jo, men alltså jag tänker att kapitalismen alltid hänger över en som ett moln liksom. Ett fult moln. Och att jag har ju, alltså jag har ju växt upp med krig och sådär, så jag tänker att det är så trauman som man kanske förtränger, som alltid följer en. Så jag tänker att oro alltid är en del av mitt arbete på något sätt. Och att jag typ aldrig därför har några svar på någonting. Men jag tänker också på att det är till exempel att du driver litteraturpodden Hysteria, där du intervjuar författare och liksom alltid, alltså själva den podcasten utgår ju från den skrivandes relation till turbulenta tillstånd. Så det är ju någonting som ändå har närvarat, eller som har liksom varit aktuellt för dig länge, eller hur? Ja, precis. Men jag tänker att den handlar lite om skapandets alltså skörheten i skapandets villkor, både när det gäller ekonomiskt men också kanske så här. Jag tänker ändå att de som skapar eller skriver absorberar väldigt mycket sorg och typ världen på ett sätt. Alltså man måste ju lyssna, man har ju ett lyssnande öra liksom. Och att det har varit mycket, att det har fått, men precis, det har varit lite som en terapi att ha den där podden. Som nu är nedlagd, måste vi ändå säga. Väldigt sorgligt. Ja.
Frida, hur ser din relation till liksom orostillstånd eller liksom turbulenta tillstånd, hur närvarar det i din forskning? Ja, jag vill börja med att hålla med det som sagts tidigare. Det är viktigt att hela tiden ha med sig det här perspektivet på hur orolig man själv är i sin villa i förorten eller motsvarande. Men det jag kanske kan säga just i relation till min forskning om paranoia är ju att paranoian i grunden har att göra med en slags balansgång mellan tilltro och misstanke som jag då tittar på lite mer historiskt. Det har varit väldigt intressant att se då också i de diskussionerna som har blivit, på ett sätt då blivit helt annorlunda nu vad det gäller det vi diskuterat senaste par månaderna och det som debatteras och vem man ska tro på och så vidare. Och samtidigt så kan jag se att det är samma typ av mönster där också. Vem man väljer att tro på, vem man har tillit till. Och där, i varje fall i det svenska perspektivet, har det varit väldigt intressant också att se på hur mycket tilltro vi har till experter och institutioner av olika slag. Och det har ju diskuterats också, jämförts med till exempel USA, med vad är det som är speciellt med den här svenska modellen? Att vi då menar man ju på någon slags ömsesidig tillit, att vi litar på experterna och så litar de på oss, att de förbjuder inte oss att gå ut, men de litar på att vi gör ett gott jobb. Och det där har ju funkat lite si och så. Det är ju en annan diskussion kanske, men det är ändå intressant att de här frågorna som egentligen är samhällsfrågor som finns jämt. Hur ska vi ha ett samhälle och vem är det som ska bestämma vad som är sant? De har ju blivit, jag ser egentligen ingenting nytt i de frågorna. Det har bara blivit lite betydligt mer extremt i nuläget. Men du tittar framförallt på amerikansk litteratur, eller hur? Just det. Skulle du kunna kanske ta upp några exempel på, för att det är från 50-talet och framåt, eller hur? Bara så få ett hum om vad paranoid litteratur eller paranoia inom litteratur kan vara. Några författare du särskilt tittar på eller? Ja, jag har valt att titta speciellt på det som jag då lite skämtsamt kallar the usual suspects, som ju då är en hel radda av vita manliga amerikanska författare under den här perioden. Om man tittar på paranoid, det finns egentligen inget kanske som är en paranoidgenre så, men de som brukar förknippas med det är just av detta slag. Det kan handla om William Burroughs, Philip K. Dick, Don DeLillo, William Gibson, Philip Roth. Det är som och många av de här skriver också under många av de här decennierna som jag tittar på. Från vissa de överlappar ju lite grann. Och så att det är också väldigt intressant att följa hur deras relation till samhället så som det utvecklas sker under den här perioden. Så då kan vi se till exempel då att det handlar ju mycket i tidigare faserna om kalla kriget och kommunister. Och det är en kommunist under sängen eller en granne en kommunist eller alla de här sakerna och mycket de här spionromanerna och sådär. Och sen övergår det lite 60-70-talet sådär, då uppstår ju det här hotet mot alla andra som vill vara jämlika. Kvinnor och afroamerikaner och homosexuella, och det blir liksom en massa med människor som plötsligt också vill finnas och ha rättigheter, som också blir någon slags hot då. Och sen naturligtvis på 2000-talet så är det ju mycket terrorism och muslimer och sådär. Så man kan se hur det är en slags skiftning i tematik. Men det som återkommer och som väl är kanske mest relevant också för vår diskussion idag är ju genomgående under de här decennierna är ju också den här oron över språket och över kommunikationen. Vem kontrollerar oss som subjekt? Bestämmer jag själv vad jag ska säga eller blir jag påverkad av det språket jag talar och så vidare. Så där finns det ju massor med intressanta trådar att dra i. Just det. Men om du vill
och varför är det, förutom att det är liksom usual suspects, att det är män, finns det inte kvinnor som, eller finns det liksom inte kvinnliga författare som har samma sätt att skriva, eller? Ja, alltså det finns ju kvinnliga författare som skriver paranoida texter, absolut. Och där har jag har inte riktigt kommit till den delen av min forskning, så det är lite tentativt. Men det jag tycker mig ha sett är att de kvinnliga författare som jobbar den här perioden, de är paranoida på ett lite annat sätt. De är paranoida, det är mer förkroppsligat. Det är mindre av det här abstrakta, det är någon som kontrollerar mina tankar, och mer av det här, det finns män som är ute efter att våldta mig, eller jag är jagad av okända mörka män. Alltså att det är just ett fysiskt hot som har att göra med en historisk också verklighet på många sätt. Så det är lite, men det överlappar naturligtvis, så att det finns ju av massor med olika slag. Men om jag ska hårdra det lite, så är det ändå lite så att just den där upptagenheten det handlar ju mycket om idén om subjektet, att ett subjekt som på något sätt ska stå över det kroppsliga och det språkliga och makten och så. Det här liberala subjektet man brukar prata om, som på något sätt finns bara och inte påverkas av någon annan. Det är ju en position som förknippats väldigt mycket också med en privilegierad manlig diskurs på många sätt. Just det. Jag skulle precis säga det, om jag får. Tanken går ju dit här att man undrar vad är det som är på väg att gå förlorat här. Det vill säga om det inte hade funnits anledning att vara paranoid, hur hade det varit då? Vad hade då subjektet, individen, eller om det handlar om, låt säga, den vita manliga gruppen eller västvärlden. Det är en jättebra fundering, och jag tänkte på det också i relation till Johannas utställning. Därför att hon har ju, som du nämnde Therese i inledningen också, den här att hon själv uttrycker någon oro eller misstro ibland till språket och sådär, till orden. Och samtidigt som jag upplevde hennes utställning så jobbar hon med det som jag funderat mycket också på sedan tidigare, som handlar om vad det är just som man eventuellt förlorar. Om man utgår från, som det här liberala manliga subjektet, att man utgår från en sån position, då är ju den extremt hotad av allt som är omkring. Så. Medan om man utgår från, som jag tycker ser ut, som jag tolkar Johannas verk här, är också att det är sammanflätat från början. Det är inte, man kan inte förlora den där abstrakta subjektspositionen, för man har aldrig haft den. Man har varit samvävd med sin egen kropp och andras kroppar och andras språk på ett sätt. Så att man kan ju ändå vara, man kan väl kanske vara paranoid ändå, men just det jag tycker ser där är mer att man kan problematisera hur vi är sammanlänkande och vilken makt som finns i de relationerna. Men det är inte kanske någonting som, det är inte en subjektsposition som man försöker att försvara på samma sätt. Ja, men det är väldigt fint att du säger det. Liksom, Johanna har väldigt mycket jobbat med just hur vi alla är på något sätt sammanflätade i språket, och jag vet att liksom, tankar kring det också fanns med i inbjudan till när hon och du, Sara, bjöd in författare till att skriva text för stridsskrift. Att den liksom så här, vilka är vi i språket, och hur får vi plats i språket, och hur vi alla är sammanflätade genom olika språkligheter. Men hon gjorde i ett av verken i den förra delen av utställningen hette ABC-boken och var just en stor väv som liksom visar på en slags liksom rigid struktur, en rigid sammanflätning, just för där olika tankar om språkets uppbyggnad hade liksom bidragit till det verket. Och jag tänkte att vi kunde just prata vidare om det, lite om liksom hur språket är uppbyggt, och det här med ett vedertaget språkbruk, hur det
vad som händer när det skiftar, som vi var inne på nu, eller som du nämnde Frida, om liksom, vad vi har för typ av rådande eller dominerande språk just nu, så är det ju väldigt mycket olika expertutlåtanden. Vi har liksom stor uppmärksamhet till myndighetsspråk, och det är så här allvarliga tal av liksom nationsledare, kungligheter, och det blir spännande att se eller jag undrar hur det här faktiskt liksom sipprar in i oss, i liksom olika individer, men också in i litteraturen på olika sätt. Och med tanke på det, jag tänkte fråga dig Frida, om du har sett i din forskning just liksom, du nämnde så här, kalla kriget och så, men är det liksom den enskilda största så här, världshändelsen som kanske har gett uppkomst till mycket liksom, paranoia inom litteratur, eller finns det många liksom, konkreta världshändelser, händelser i amerikanskt samhälle som har liksom, gjort att paranoia bara florerar? Ja, alltså nu, vissa menar, det finns en väldigt känd artikel från 50-talet av en historiker som heter Richard Hofstadter, som heter The Paranoid Style in American Politics. Och i den han skriver ju då i en McCarthyism-tid själv och skriver om det, men han tittar också historiskt på, han menar på att paranoia alltid har varit en del av USA, att de som invandrade då var också de var förföljda religiöst, och att det alltid har funnits någon slags, och sen var det häxprocesser, och det har varit massor med historiska händelser som har fortsatt att uppmuntra den här paranoian. Men om man tänker då i den perioden jag tittar på, så är det väl såklart just att kalla kriget är ju som ett färdigt scenario för paranoia, såklart från alla håll. Det ligger ju nästan i hela den periodens natur. Att vem sitter på mest makt och mest bomber. Liksom. Sådär, just att så mycket av det också inbegrep en slags infiltration av den andra sidan. Så att säga. Och där är ju, man kan ju se väldigt roligt egentligen, man tittar tillbaka, vissa, som det finns en känd bok som brukar tolkas väldigt tydligt i de här termerna, som heter Invasion of the Body Snatchers. Där folk blir sådär, ja men de ser ut som sig själva, deras kropp är likadan, men de har blivit invaderade på något sätt av någon slags utomjordingar som gör att de beter sig annorlunda, men inte jätteannorlunda. Och det där brukar tolkas precis som just en sån här kalla kriget-grej, att man sådär, ja, dels att man inte vet vem det är man möter. Din granne ler, men det kanske är kommunist. Och även att man själv, för det var ju mycket tankar kring det här med tankekontroll. Och speciellt i relation då från USAs håll till kommunismen, att kommunism var en slags tankekontroll, att man liksom blir programmerad att inte längre vara det här fria subjektet som finns i USA, utan att vara någon slags hårt arbetande slav. Så. Alltså, det här är ju en annan sak och en annan situation, och jag knappt säger det, men det finns ju just nu också så här, alltså, jag kan bli rädd för att det växer en rädsla för att man, apropå att möta liksom olika personer, och så vet man kanske inte riktigt vem som är sjuk eller inte, att man liksom, det finns de typer av tankemönstren som du beskriver idag också. Tror du att coronakrisen kommer ge liksom ett uppsving för liksom paranoia, eller är det för i litteratur, eller är det för stort i världen? Det var ju en intressant fråga. Jag vet inte om den i sig kommer att... Det kommer säkert bli komma olika spin-offs och uttryck på i många olika genrer. Självklart så är det ju så. Det jag undrar över är just, jag tror att man kanske kan koppla ihop det med tider av oro generellt. Därför att man brukar ju tänka att just att i tider av oro så blir man dels naturligtvis mer misstänksam, men också att man får större behov av
någon slags enkla berättelser. Mm. Att det är så här, man vill gärna hitta, det är så skönt om man kan hitta någon vars fel det är. Och numera är det ofta kanske George Soros fel allting. Men det är också, brukar ju vara just det här som du beskriver, att man går på gatan eller i affären och bara att den här nästa människan kanske är sjuk. Och om man blir sjuk så ska man komma på vem det var. Det är ju jag menar att man hela tiden måste arbeta med det där och identifiera vems fel det är. Och att det ligger ju liksom i den dynamikens natur. Apropå det du säger att man liksom gärna vill ha liksom enkla berättelser. Jag har också hört att man i tider av, eller just nu, liksom i större grad vänder sig till, liksom, till klassiker. Att man vill läsa klassiker, att det liksom känns tryggt på något sätt. Jag vet, Sara, jag vet att du till exempel just nu läser om Thomas Manns Döden i Venedig. Vill du säga någonting om varför du gör det och vad det ger dig just nu? Nej, men jag bara så, det är ju en novell. Alltså den är ganska kort och så och intensiv, och det som liksom fascinerar mig, det är hur huvudpersonen, som är då en åldrande författare, han åker till Venedig och där så blir han liksom helt besatt av en yngre pojke, och det är inte så mycket så här det erotiska, det är mycket så här skönheten. Att han liksom går upp helt i den här bottenlösa skönheten, för att han är ju en skugga för den här pojken. Och pesten härjar då i Venedig så folk dör. Men den här författaren är bara så upptagen vid den här bottenlösa skönheten, och till slut så dör han av så här, inte pesten men så här hjärtesorg. Och jag bara tycker det är så fascinerande att litteraturen kan lyfta så här det här, alltså det dystopiska som skönhet. Men jag tycker också så här, det är ju väldigt individualistiskt. För hur vackert är det i verkligheten med dystopi? Eller men det kan ju vara vackert, men om jag skulle skriva en roman nu där jag liksom romantiserar att världen förfaller. Jag tycker inte att det jag tänker att litteraturen på något sätt, jag vet inte. Det är lite äggande för mig att läsa det där. För att jag inte känner så mycket just nu på grund av världsläget, tror jag. Så att jag är väldigt splittrad i om jag liksom gillar det eller inte. Så jag kan inte ens svara på frågan, tror jag. Det låter som att du beskriver att, det liksom att läsa om någon annan typ av kris eller någon typ av dystopi liksom ger dig någon typ av förtröstan i det som är nu. Ja, men alltså jag tänker att det som är så intressant är ju att det finns att han känner någon slags leda och längtan efter någonting, men det är väldigt svårt att veta vad egentligen. Och det tänker jag, om man skulle kunna koppla det, om man skulle kunna vara välvillig när man läser den och skulle kunna koppla det till samtiden, till kapitalismen, så skapar kapitalismen olika begär, men vi vet egentligen kanske inte vad det är vi längtar till på något sätt. Så. Jag tycker det låter lite som att jag har inte tänkt på det, var många år sedan jag läste Thomas Mann, men det blir en annan, kanske en motsatta reaktionen. Om jag pratade nyss om det här med att tider av oro skapar mer paranoia för att man behöver tydliga berättelser och skurkar. Men det du beskriver är ju en slags andra sida av det, där det här, om jag minns den romanen, så är det ju också att oron lite faller bort för att han blir så upptagen av skönheten. Att man istället för att tänka på vem jagar mig, vem är ute efter mig, tänker på att bara begrunda, bara ta bort med allt hemskt och fult och läskigt och bara titta rakt på det vackra. Det är väl också en reaktion, kan man föreställa sig, i tider av kris. Ja, verkligen. Jag har tänkt också mycket på just nu hur alltså på grund av olika liksom lockdowns och karantäner som många sitter i världen, hur det ökar den digitala närvaron och hur vi kommunicerar liksom digitalt. Och Ida, du har ju alltså i din text
som du skrev alltså för stridsskrift, den skrev ju du vid ett helt annat världsläge i höstas. Men där så skriver du just liksom om hur en ökad digitalisering eller hur att skriva genom internet liksom påverkar språket och i förlängningen tanken. Jag tänkte först be dig att liksom bara berätta vad just Dripsa Dicadeior betyder och sen så tänkte jag fråga om du ville läsa ett avsnitt ur den texten. Mm. Jag blir så uppfylld av det här med tanke på paranoian och så. Jag tänker igen på den här texten av Eve Sofoski. You're so paranoid, you probably think this text is about you. Men där hon i tillägg till just det här som ni pratar om också, alltså sökandet efter kunskap hos den paranoida för att hitta en sanning eller vilja förmedla den sanningen sedan till andra, den förklaringsmodellen liksom. Inför det så ställer hon ju också frågan om en annan möjlig sätt att hantera den stora ovissheten och oron, nämligen liksom frågan om ett läkande sätt att närma sig trots att man inte vet varifrån det kommer. Eller om det Det är det hon förknippar med den lite mer mogna. Hon är ju psykoanalytiker i grunden. Den lite mer mogna subjektspositionen då. Att det paranoida är det där när man hela tiden är osäker och har svårt att leva med att allting är potentiellt hotfullt. Men att man når den läkande positionen och man accepterar. Det är ju en slags sorgarbete. Jag tänkte på det när vi pratade om din text nyss också. Just att acceptera att det är en massa saker som är trasiga och hemska och smärtsamma. Och att acceptera det utan att behöva hitta en syndabock. Det är en väldigt vacker tanke ju. Som du har skrivit om också. Ja, men liksom ett läkande som kanske inte är ett läkande för gott, utan att det hela tiden är ytterst liksom skört, för att använda ditt ord, alltså, och att det kommer liksom, läkandet kommer rivas upp igen och så får man försöka laga det igen och igen. Läsa Dripsa Dicadeior, det är skånska, det är liksom en tautologi där, kaka på kaka. Det är liksom ett snicksnack eller snacka skit eller nonsensspråk, jiddra eller någonting liknande. Ett kort utdrag ur den läser jag. Tack. När jag säger till dig har språket redan sagt mig. Vad gör de nya maskinerna med intelligensen? Jag menar inte det som kallas smart. Jag tänker på förståelsen och kritiken. Jag tänker på formulerandet av något underbart. Ett språk som på förhand tänker åt dig. Viktor Klemperer återkommer till den parafrasen på Friedrich Schillers diktrad. I boken LTI, Klemperers kartläggning av det nazistiska språkbruket. Vilka språk tänker på förhand åt och ut mig? Och kartan kom och pekade ut världen från ovan, och klockan kom och spaltade upp tiden och manade på. Och människan började mäta sina prestationer i förhållande till tiden. Och boken kom och pennan och pappret och Gutenberg-revolutionen kom och förändrade livet för de flesta människor på den här planeten. Platon skrev i Phaedros om den egyptiska guden Tamus som protesterade. Jag skriver det här också. Han sa, det blir inte bra för minnet, skriften, alfabetet. Det blir dåligt för minnet och eftertänksamheten. Kunskapen som ges är skenet av kunskap och inte som nu något som verkligen sitter.
Det är ett gift, sa Tamus. Tevt protesterade. Trodde Tevt att han kom med en gåva enligt Derrida som bäst ges utan mottagarens visshet, utan erkännande och skuld. Helst ska inte heller givaren veta att hen ger något. Det är som med kärleken hos Lacan, de älskande som kommer tomhänta och ger vad de inte visste att de hade till någon som inte visste vad hen ville ha eller behövde. Härtill all denna kärlek som ges men inte tas emot. Att vara en älskande och bli mött som en distraktion. Det distraherade hjärtat. T.S. Eliot. Distraktionen av distraktionen är distraktionen. Var sitter det distraherade hjärtat? Sitter det i huvudet? Som en medvetenhetsmutation. Nicholas Carr menar att allt som människan gör för att underlätta hanterandet av datornätverk innebär samtidigt, men av andra skäl, att det blir lättare för datornätverk att hantera människan. Teknologier som ändrar sättet som vi talar och lyssnar eller läser och skriver på. Ordförråd som utvidgas och kringskärs. Normer kring diktion eller ordföljd. Uppmaningen till en mer komplicerad syntax eller till en förenklad. Maskiner muterar medvetandet. Jag kapar där. Tack Ida. Tack. Maskiner muterar medvetandet. Bra avslut. Tänker du att, eller vad betyder det för dig? Nej, men vi prövar ju tanken kring vad formatet gör med innehållet. Vad datorn och skärmen och internet, vilka möjligheter det ger åt tänkandet, men också lika snabbt därigenom hur det begränsar. Och då i synnerhet på ett sätt som man kanske inte riktigt märker utan som smyger sig på en. Så att man till slut tycker att det ser ut som att det fattas någonting om det inte sitter någon sån här emoji liksom kring en kommentar. Att det nästan blir liksom hårt på något sätt. Om man då verkligen skulle skriva ner en känsla måste man skriva känslan och sedan emojis, eller kan man på något sätt, kan språket hålla på något där klyschan bara införlivats på ett sätt som det nästan blir våldsamt att ta bort. Men sen har jag också läst till exempel Nicholas Carr då, som menar att det är någonting allvarligt också i en ganska så nu standardiserad föreställning om människan som en dator, liksom, och vår minneskapacitet och vår hjärna och sådär. Där han kommer fram till, och det är bara vad han kommer fram till som jag nämnde, att det finns en länk som man går miste om i den här jämförelsen och där det verkligen brister. Och det är vårt förhållande till vår långtidsminne. Och det är den kapaciteten som skruvas ner i vårt tänkande när vi är uppkopplade. Därför att våra andra kapaciteter är så aktiverade. Och frågan om långtidsminnet, vad vi lagrar där i, när vi exempelvis använder också telefonen som vår kunskaps- och minnesbank. Det tycker jag blir intressant och tämligen oroväckande också. Om vi på något sätt töms på våra minnen eller inte liksom använder det på ett sätt som vi kan, därför att här finns också en föreställning i den här datormetaforen när det gäller människan att vi är begränsade
ni vet, man behöver köpa en extern hårddisk och liksom man slits ut och sådär. Men enligt forskare så stämmer ju inte det där, utan långtidsminnet hos en människa, det är ingen bristvara. Liksom. Det finns ständigt plats för nya minnen att lagras. Och dessutom så förändras minnen när vi en gång plockar upp dem. Så på flera sätt är det en ganska problematisk bild och som görs lite för lätt, tror jag. Eller hur det har införlivats, liksom bilden av oss själva som maskiner. Vad gör det i så fall med vår avläsning av varandra om vi hamnar på en mer maskinell nivå? Liksom. Också i det senkapitalistiska liksom, systemet som du var inne på, när vi avläser oss som liksom, produkter eller medel för att nå vinst eller det uttalade syften och så vidare. Det är som att man också tappar en stor del av liksom reflektion när minnet förändras så att det liksom ska gå snabbt. Alltså, på något sätt handlar hela det här om att vi har avgett fattigdomslöften liksom, känslomässigt och intellektuellt utan att vi har fått något papper på det. Jag tänker att det sköter sig självt i någon mån. Jag ska gå vidare med, eller apropå att du skriver just det där, liksom, vilka språk tänker på förhand åt och ut mig. Jag tänkte fråga dig, Frida, apropå det som Ida skriver, alltså, har du tittat mycket på på liksom författare som har reflekterat eller varit misstänksamma eller paranoida mot just själva liksom språkets uppbyggnad eller litteraturnormer eller mot formen? Ja, absolut. Där finns det faktiskt en viss representation av kvinnliga författare också. I den bemärkelsen att jag har tittat på en del författare som känner att de inte riktigt får plats i litteraturtraditionen och i språket. Och som brottas med att komma in ganska sent då i, jag tänker på romanförfattande, där var i och för sig kvinnor ganska tidiga, men att känslan av att komma in i en kontext som redan har formats av ett språk som inte är ens eget. Då. Så där finns det, till exempel finns det en amerikansk kvinnlig författare som heter Kathy Acker som skriver, hon skriver mycket på 70-80-talen och hon skriver bland annat en bok som heter Great Expectations, alltså precis samma titel som Dickens kända roman, en annan som heter Don Quixote, där hon på något sätt försöker jobba sig in i, liksom, det blir väldigt tydligt sätt att jobba med och mot det existerande språket och existerande litteraturformerna. Och där blir det ju lite som att hon inte, från hennes perspektiv verkar det som att det enda sättet att göra det går inte bara att skriva en roman, utan man måste bryta upp det som man har tänkt är en roman för att få det att funka. Så ser det ut lite från hennes perspektiv. Men annars så är väl kanske praktexemplet på just den paranoian mot ord och så kommer med William Burroughs redan på 50- och 60-talen. Där han pratar ju om ord som en slags virus som kommer att kanske invaderar oss. Jag har också en liten kort stycke här jag kan läsa om ni vill höra det. Det är på engelska. Det är från hans roman The Ticket That Exploded från 1962. Och då så pratar han om att orden är halva oss. Vi består till hälften av ord. Så det är utgångspunkten. Men så säger han då att det här har gått från att vara en symbios till att vara ett parasitiskt förhållande. The word is now a virus. The flu virus may once have been a healthy lung cell. It is now a parasitic organism that invades and damages the lungs. The word may once have been a healthy neural cell. It is now a parasitic organism that invades and damages the central nervous system. Modern man has lost the option of silence. Try halting your subvocal speech. Try to have even 10 seconds of inner silence. You will encounter a resisting organism that forces you to talk.
That organism is the word. Så där kan man ju snacka om en slags oro för vad orden kan göra med oss. Och det är ju intressant att det också är så förkroppsligat. Att han ser det också som det är inte bara det här abstrakta språket, utan det är som en del av vår organism. Det äter upp oss på något sätt, det har invaderat oss och ändrar oss inifrån. Ganska... Verkligen, det känns ett väldigt aktuellt citat. Jag tänkte på det också, om det som Ida just pratade om där också, med hur man nu, oron nu, det här skrevs ju på 60-talet, men kring det här att vi alltid är upptagna och vår uppmärksamhet är konstant i relation till teknologier och sådär. Oron är ju inte ny heller. Min tanke där med ett språk som tänker åt oss, det kom ju från Viktor Klemperers dagböcker som han skrev i Dresden under andra världskriget. Från en annan sorts isolering och under ett annat sorts hot och ett förtryckande som han, eftersom han är språkvetare och lingvist, också undersöker otroligt nog under hela den här perioden rent språkligt och gör anteckningar kring vad är de enskilda ordens förändring här, vilka ordgrupper och vilka metaforer är det som också då är en del av möjliggörandet av det här extrema våldet. Liksom. Men jag tänker på Theodor Adorno också, som är väldigt missförstådd när han sa så här, fråga sig om man kunde dikta efter förintelsen. Men det handlade ju inte om att man inte skulle kunna göra det, utan det handlade om att orden förvandlas i sophögar. Och det är ju aktuellt idag också. Så här. Vad ska vi säga? Hur ska vi säga det? Liksom? Så tänker jag. Lynn Hedgenian har ju kommenterat det där i hur hon ser en möjlighet att, eftersom det vore barbariskt då att skriva dikt. Hon säger att men därför måste dikten vara just barbarisk. Barbar är också någonting som kommer från ordet främmande. Och där ser hon ett uppdrag, ett poesins uppdrag och sätt att kunna verka. Liksom. Vi ska snart avrunda. Tiden går fort. Jag tänkte, men apropå det som vi pratar om just nu, så tänkte jag bara ta oss tillbaka till utställningen och till hur Johanna förhåller sig till ord avslutningsvis. Och jag tänkte läsa bara några rader ur hennes efterord till stridsskrift om att använda ord eller inte. Och det är så här. Kanske blev jag konstnär för att jag ville berätta, men misstrodde mina ord. Jag litade däremot på skulpturen. I växling mellan det kända och det tänkta utgör det fysiska ett slags kött, som i arbetet blir en sammanbindande och samtidigt rörlig plats. Jag litade på skulpturen, för den gör inget anspråk på att äga sanningen, utan glider undan benämningar. Och alltså hon beskriver ju alltså liksom en slags misstänksamhet för orden som vi just nu pratar om, men samtidigt så närvarar ord väldigt mycket i hennes praktik genom titlarna. Men det finns faktiskt ett verk i den här andra delen av utställningen som är utan titel, och vilket är väldigt ovanligt för att vara Johanna, men det handlar just om att liksom vilja låta någonting vara utan benämning. Så just i det verket så liksom berör hon de här tankegångarna. Men ja, jag ska se om vi har fått in någon fråga. Jag tror att vi måste börja avrunda.
Jag kan avslutningsvis fråga, om ni var och en bara kunde säga någonting, är orden tillräckligt sanna för att berätta om verkligheten? Stor filosofisk fråga. Alltså, jag måste bara säga att då tänker jag på Theodor Adorno igen. Jag gillar ju de här döda europeiska männen, jag kan inte hjälpa det. Men just det att han går i polemik mot Hegel och säger att det hela är det osanna. Alltså det handlar om att, jag har faktiskt antecknat, jag har fuskat. Alltså det finns ju en slags syn på det vi har pratat om, att så här, stora berättelser, att det är sanningen. Men han menar på att fragmenten, alltså de ska läggas fragment mot fragment för att på något sätt, nu får ni rätta mig för jag är inte akademiker, det här är min liksom civila läsning, men att fragment ska läggas till fragment för att blotta en slags spricka i språket istället för att försöka upprätthålla någon sån stor berättelse. Så tänker jag på språket, hur man kan använda sig av det som ett verktyg på något sätt. Men det är bara en tolkning, jag vet inte. Det är ju också precis, han är ju en del av en diskussion där, de här europeiska männen som du nämner, Frankfurtskolan och andra, där man hade en väldigt intensiv debatt. Nu ska vi inte gå in för, jag vet att vi behöver avsluta, men just den här frågan om hur man bäst, om man nu är engagerad i språket och politiken, hur man bäst kommer åt det. Där vissa menar då, som en annan, Lukács exempel pratade om, att det är viktigt med realistiska berättelser för att skapa medkännande och visa på hur allting hänger ihop. Men där var jag då en av dem som tyckte att nej, men de här är det blir alltid missvisande. Det är farligt med de berättelserna. Precis som du säger, Sara, just att det är sannare med det är lite svåra och fragmenterade. Och där tänker jag väl också just att det här med vad som är sant, alltså det är ju nästan en del av en stor berättelse i sig, om man ska, jag menar, det som ligger i frågan, om man kan komma åt det sanna, utan det är väl någonting som vi gör och jobbar med hela tiden. Ja, jag skulle vilja veta vad poeten bland oss har att säga. Jag måste bara säga en sak, att minnet är väldigt fragmentariskt. Jag tänker att det fragmentariska också representeras i exilen. Liksom. Alltså, om man har befunnit sig i exil så är det väldigt svårt att minnas, men det är det som människa överhuvudtaget, att minnas en helhet. Alltså jag tänker att för mig är det sanna, det fragmentariska just därför också på något sätt. Sen kan ju det skifta över tid, för minnet, jag tror Ida berörde det, minnet är ju ingenting som alltid är som man en gång mindes det liksom, eller som det var, utan det är beroende på vem du frågar, när du frågar så förändras ju också minnet, så sanningen förändras ju på det sättet också. Så. Det förändras ju också därför att vi själva förändras. Den du är som minns är inte densamma som stoppar ner långtidsminnet. Men om jag får vara lite pillemarisk så svarar jag på din fråga, Therese, genom att säga så här, att om det är någon som har svaret, det verkliga svaret på den frågan, säg det inte till någon. Jag tycker att det får vara ett väldigt fint, ett roligt, bra avslut på det här samtalet. Jag vill säga ett stort tack till er, Sara, Frida och Ida, att ni var med idag. Och tack till er som var med och lyssnade via webben. Hej då! Tack! Tack! Hej!